Välkomna till att fira gudstjänst idag på den 17:e söndagen efter trefaldighet. Temat är rik inför Gud. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och det finns på sidan 1529 i psalmboken. 1529. Kollekten idag är en församlingskollekt och den går till ACT Svenska kyrkan för fred och demokrati. Konflikter, våld och förtryck är ett stort problem i hela världen. De senaste åren har antalet länder som anses vara helt demokratiska minskat. Människor hindras från att göra sina röster hörda, både genom direkt fysiskt våld och genom orättvisa strukturer. Varje människa är älskad av Gud och har samma värde och rättigheter. Vi lever alla under samma himmel. Vi har alla rätt till ett tryggt liv utan våld och förtryck. Tack för din gåva till ACT Svenska kyrkans arbete för fred och försoning. Kollekten kan läggas i en korg eller swishas vid utgången efter gudstjänstens slut. Vi bjuder in till enkelt kyrkkaffe vid utgången efter gudstjänstens slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn, amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be dagens bön tillsammans. Gud, vår skapare, allt är en gåva från dig. Låt oss lära oss att använda allting efter din vilja och inte klamra oss fast vid vårt eget. Fyll våra hjärtan med din kärlek så att den får styra våra liv. I Jesu namn. Amen.
Under ökenvandringen gick Mose ensam upp på Sinai berg. Där fick han ta emot 2 lagtavlor av Gud. Men folket väntade otåligt på sin ledare. Vi läser från Andra Mosebokens 32 kapitel, verserna 1-4 samt 30 och 35. När folket såg att det dröjde innan Mose kom ner från berget samlades de kring Aaron och sade till honom: gör oss en gud som kan gå framför oss. Vi vet inte vart den där Mose har tagit vägen, han som förde oss ut ur Egypten. Aaron svarade dem: ta guldringarna ur öronen på era hustrur, era söner och era döttrar och kom hit med dem. Då tog alla av sig guldringarna som de hade i öronen och lämnade dem till Aaron. Han tog emot guldet av dem och knöt in det i en kappa. Sedan gjorde han en gjuten tjurkalv av guldet. Då ropade de: detta Israel är din Gud som har fört dig ut ur Egypten. Nästa dag sade Mose till folket: ni har begått en svår synd. Nu ska jag gå upp till Herren och försöka vinna försoning för er synd. Och Mose gick tillbaka till Herren och sade: detta folk har begått en svår synd. De har gjort sig en gud av guld. Om du ändå ville förlåta deras synd, utplåna annars mitt namn ur din bok. Herren svarade Mose: den som har syndat mot mig ska jag utplåna ur min bok. Gå nu och led folket dit jag har sagt dig. Min ängel ska gå framför dig. Men den dag kommer då jag ska gå till rätta med dem för deras synd. Så straffade Herren folket för att de hade gjort kalven, den som Aaron gjorde. Så lyder Herrens ord. I första Johannesbrevet är kärleken ett centralt tema. Den fullkomliga kärleken finns hos Gud och kommer till uttryck när vi älskar varandra. Men vad ska vi avstå från att älska? Vi läser om första Johannesbrevet kapitel 2, verserna 15 till och med 17. Älska inte världen och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Till det som finns i världen, vad kroppen begär, vad ögonen åtrår, vad högfärden skryter med, det kommer inte från fadern utan från världen. Och världen förgår med sina lockelser, men den som gör Guds vilja består för evigt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
upplyft era hjärtan till Gud och lyssna på dagens evangelium. Matteus evangeliet kapitel 6, vers 19-24. Jesus sade: samla inte skatter här på jorden där mal och mask förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla skatter i himmelen där varken mal eller mask förstör och inga tjuvar bryter sig in och stjäl. Ty där din skatt är, där kommer ditt hjärta vara. Kroppens lampa är ögat. Om ditt öga är ogrumlat får hela din kropp ljus. Men om ditt öga är fördärvat blir det mörkt i hela din kropp. Om nu ljuset inom dig är mörker, hur djupt blir då inte mörkret? Ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene eller älska den andra, eller hålla fast vid den ene och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad. Nå, lilla Anna, om du skulle få önska dig vad som helst i hela världen, vad skulle du önska dig då? Ja, du som levt ett tag kanske minns den folkkäre komikern Sven Melanders sketch från Nöjesmassaken 1985. Sven agerar reporter iförd en lurvig pälsmössa och kraftiga glasögon, och han frågar så lilla Anna: om du skulle få önska dig vad som helst i hela världen, vad skulle du önska dig då? Lilla Anna svarar ganska snabbt: en docka. Och det var ett svar som reportern Sven inte hade tänkt sig. Han hade tänkt i lite vidare banor, så han säger uppmuntrande: ja visst, men om du tänker på något större. Lilla Anna svarar då: en cykel. Nej, nej, säger Sven, ingen leksak eller så. Lilla Anna försöker med en video. Och idag kanske hon skulle ha svarat en iPad eller senaste smartphonen. Men Sven är fortfarande inte nöjd med Annas svar. Han ber henne tänka på någonting som alla på hela jorden vill ha. Och Anna försöker med mat eller med pengar. Och nu blir Sven irriterad. Skulle det vara så roligt, tycker du, om det kom en massa soldater hem till dig och sköt din mamma och pappa? Nej, det är förstås. Och till slut lyckas Sven pressa fram det svar han tänkt sig från första början. Fred på jorden. Det är väl det som alla barn önskar sig mest av allt. Berättelsen om lilla Anna, den här sketchen, den säger oss precis som berättelsen om guldkalven ur Andra Mosebok som vi hörde. Ja, den berättar någonting om hur vi människor fungerar.
Vi söker oss synliga tecken på välstånd. Det är ofta det vi först kommer på att vi vill ha. Någonting materiellt. Saker, mat och pengar, synlig trygghet, något påtagligt och konkret att lita på. Som en guldkalv, eller en rymlig och välutrustad bostad, eller en summa pengar som en siffra på en bildskärm i internetbanken. Varför är vi såna? Varför samlar vi i ladorna sånt som är förgängligt? Till och med pengarna på banken kan ju faktiskt vara en flyktig resurs, eftersom dagens banksystem bygger på ett antagande om att vi inte allesammans och samtidigt kommer att ta ut våra pengar. För gör vi det, då kraschar det. Varför är vi sådana som samlar förgängliga skatter här på jorden? Jag funderar på det lite inför den här söndagen och jag har hittat två förslag på förklaringsmodeller, kan man säga. Den ena är teologisk och bygger på berättelsen om Adam och Eva som syndar i paradiset. De går emot Guds vilja att leva i tillit till Gud och inte bekymra sig för mat och kläder på kroppen. De vill ha mer. Och så kommer synden in i människans värld. Och med det menar jag att vi får en benägenhet att lita mer till oss själva och det vi kan styra över än till Gud. Och det tar sig bland annat uttryck i att vi vill samla i ladorna, på bankkonton, i garderober, i förråd och garage som till sist kan bli så fulla att vi inte längre greppar vad vi egentligen har. Vi blir slavar under egendom och grejer. Vi blir slavar under mammon med Bibelns språkbruk. Mammon som är ett arameiskt ord som betyder just egendom eller förmögenhet. En annan möjlig förklaringsmodell, ett annat sätt att i ord klä den här benägenheten att samla skatter på jorden, det är nog att det faktiskt har varit ganska framgångsrikt att samla på sig mat och saker. Den ekorre som glatt och tillitsfullt skuttar omkring hela sommaren utan att gömma några frön och nötter inför vintern. Ja, den kommer nog dessvärre inte att överleva en kall vinter. Jag tror att evolutionen har gynnat de individer som har varit lite framsynta och sparat och planerat för framtiden. Så vi behöver inte ha dåligt samvete för att vi önskar oss den där dockan, cykeln eller god mat för dagen. Det är fullt mänskligt och rimligt. Det behöver inte bara vara dåligt att samla och spara och önska sig jordiska ting. När jag gick i söndagsskolan i Ämtbjörks missionshus så fick jag en gång en portmonnä i vinröd galon med såna där stålfjädrar man kan pressa ihop för att öppna och stänga. Och på portmonnän så stod det: penningen är en god tjänare men en dålig herre. Och det är väl det resonemanget så här långt kokar ner till. Pengar och egendom och saker kan vara bra. Ja, rent av nödvändigt för att leva ett rimligt och värdigt liv i samhället så som vi har byggt upp det. Och den som äger mycket kan ju faktiskt också dela med sig till andra. Det är när vi gör saker och pengar till det yttersta målet med vår tillvaro, när vi gör mammon till vår Gud, som det går snett. Folket i berättelsen om guldkalven bar ju guldringar som smycken. Det var när de gjorde guldet till sin gud som det gick överstyr. Det finns ju mycket som lockar och som fixerar oss vid pengar, saker och yta idag.
Reklam och olika influencers skapar behov av senaste modeller och nya produkter som ska göra oss effektivare, gladare, snyggare och mera omtyckta. Och just det där sista är väl kanske det som många av oss faktiskt innerst inne önskar mest av allt. Att någon, gärna många eller alla, ska tycka om oss. Att vi ska få känna att vi duger. Att vi ska få vara med och höra till. Och kan jag då lösa det genom att fixa till min kropp eller min framtoning eller mitt sätt att tänka och vara, ja, då ligger det nära till hands att jag vill köpa den produkt eller det koncept som säger sig kunna fixa detta. För det är ju höga krav idag och det är väldigt lätt att jämföra sig. Och samtidigt så finns ju också en motrörelse, för vi har ju fått upp ögonen för att vårt sätt att leva och konsumera faktiskt skadar inte bara oss själva utan hela planeten. Det finns en rörelse för recycling, återanvändning och återvinning, second hand, köpfria dagar och veckor och paus från reklam och sociala medier. Det finns en rörelse för ökad hållbarhet, ekologiskt, ekonomiskt och socialt. Det finns en rörelse för delande och gemenskap. En rörelse för framtiden, för tro, hopp och kärlek. Och vi är med på den resan. Jesus säger, samla inte skatter här på jorden där mal och mask förstör och tjuva bryter sig in och stjäl. Utan samla skatter i himlen. Men hur gör man det? Ja, jag tänker att det kan ske på olika sätt och jag har några förslag. För det första, vårda skapelsen. Var rädd om klimat och miljö, om djur och natur. Ta tillvara, återanvänd och återvinn. För det andra, vårda relationer med allt och alla som lever och som du och jag hör ihop med. Lev nära det levande. Döm inte, utan försök att se på din medmänniska med kärleksfull blick. För det tredje, vårda dig själv. Ge dig tid med Gud och du ska förstå att du behöver inte varken prylar, smink eller dyra kläder för att duga, för att vara älskad och få höra till. Så bygger vi tillsammans fred på jorden, steg för steg. Fred på jorden, det som alla barn önskar mest av allt. Amen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Vi ber tillsammans. Gud, du som har skapat den rikedom som varar för evigt, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss att se varandra som människor värda tillit, omtanke och kärlek. Bevara oss när vi frestas att samla rikedomar på andras bekostnad. Vi kommer med vår vanmakt över orättvisor, upprustning, hunger och för vår del i detta som medborgare i världen. Tack för att du vill leda oss på hoppets väg och visa hur vi kan göra världen bättre. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan och för vår församling. Tack för att du i Kristus visar oss hur vi kan vinna den djupaste rikedomen. Bevara oss från att bli upptagna av egendomar och deras förvaltning. Bevara oss från att i församlingens arbete sätta formerna före innehållet och verksamheten före gemenskapen med dig. Du är vår sanna rikedom. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som vill ge oss av livets stora rikedomar, kärlek, gemenskap och tillit. Vi ber om öppna och mottagande sinnen så att du kan fylla oss med allt ditt goda. Inget av den sanna rikedomen kan vi ta, men allt får vi. Tack Gud, du som är full av generositet och vill ge oss allt gott. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för biskop Sören och vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgeå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Sheffield stift, biskop Pete Wilcox, biskop Sophie Jelly, kyrkan på Grönland, Grönlands stift inom evangelisk Luthers kyrka i Danmark, biskop Perek Sigestad Munk. Vi ber för dem som döps i vår församling, Ivy. Låt henne växa i tro, välsigna och bevara henne och hennes familj nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Per och Anne, Inge och Madeleine, som har ingått i äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Karin Elisabeth Einarsson, i en ålder av 92 år, 6 månader och 18 dagar.
Bo Christer Jansson, i en ålder av 71 år, 8 månader och 14 dagar. Hans-Erik Axel Karlsson, i en ålder av 84 år, 4 månader och 23 dagar. Lars-Erik George Nilsson, i en ålder av 81 år, 7 månader och 8 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, för att vi får vara i din kärlek, så att vi förblir i dig och du i oss. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Mot vårt tack till Gud strömma fram. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor in i deras liv. Över hela jorden sker under, då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader, och se dina trogna i alla tider, och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nazaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, liv och ande när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen, värna den, älska och skapa.
med Jesus Kristus, med alla människor som följt och följer honom, ber vi. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er alla. Herrens frid, Guds frid. Är allt tillrätt. Thank you.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Vi tackar och ber. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.
oss gå i frid. I våras Jesu Kristi namn. Amen.